Jag arbetar både på universitetet och som kliniker på en vårdcentral. Mina forskningsprojekt kretsar kring de stora folksjukdomarna. Men min resa började inte på en vårdcentral utan på ett forskningslabb på neurologen där vi kartlagde hur nervcellsutbildning stimuleras av att man tränar. Vi använder epidemiologiska metoder och då har man stora grupper av individer som genom registerkoppling man kan följa dem under hela livet. Som kliniker så träffar jag många individer med psykisk ohälsa. Och ett projekt som ligger mig varmt om hjärtat är att vi kikar på yrkets betydelse för detta. Och vi har ett särskilt fokus på byggarbetare. Vi har också en stor klinisk studie på gång inom primärvården där vi ska testa olika behandlingsstrategier vid psykisk ohälsa. Min vardag på jobbet är inte bara klinik och forskning utan även utbildning av studenter och ledarskap på avdelningen för samhällsmedicin och folkhälsa. Och det är det som är så otroligt roligt att få förmedla ny kunskap till studenter men också leda en sån kreativ universitetsmiljö.